Uppgiftsjuk 3. Lisa simmade 16 längder i en bassäng för att komma upp till 400 meter. Hur många längder behövs det för en kilometer? Okej. Okay. Vi har 16 längder. Är 400 meter. Och 1 kilometer är 1000 meter. Så för att få komma ut i 1000 meter multiplicerar jag den här med 2,5. Alltså jag adderar så här 400 plus 400 plus 200 betyder det. Då får jag 1000. Då är jag 1, 2 och sen en halva. Så det är därför jag multiplicerar med 2,5. Så 400 multiplicerar med 2,5 är 1000. Då måste jag göra med den här också. Multiplicerar jag med 2,5. Så är det 16. Adderar med 16. Adderar med 8. Och det måste vara 40. Därför det här är 32. Det här är 32 plus 8 är 40. Längder ska det vara.